Okej, då fick jag en fråga hur man kan göra för att mängda om man inte vill använda SketchUp. Ett enkelt sätt är att titta på ritningen. Där står det att det är yttermåtten 9,50. Längdmåttet är 39 meter. Om man tittar på sektionsritningen så har man här kan man få en måttkedja och räkna ut, justera lite, mäta för att få fram höjden på fasaderna, storlek på fönster, man helt enkelt mäta sig fram i så fall. Man vet vad avståndet från överkant till fönstret till överkant nästa, det är samma som måttet där, 3 meter. Det måste det vara. Det är 3 meter därifrån till dit och då kan ni mäta hur höga fönstren kan vara. Så ett sätt är att mäta med en linjal på skärmen till exempel. Skriva ut, mäta med linjal på ett papper. Då måste man ha koll på skalan. Det är inte säkert, den kommer helt säkert inte ut i 1/100 till exempel. Så då behöver man fundera lite på det där. Om man ändå vill använda SketchUp så tänkte jag nu kör jag provversionen så att den är lite annorlunda, men jag importerar ritning, lägger in den, jag ser att ritningen ligger inte riktigt rakt i förhållande till axlarna här. Man kan göra det här på två sätt, men jag tänkte nog att jag skulle göra det så här. Jag flyttar. Jag vrider på den ritningen lite grann tills den är parallell. Sen så lägger jag in några hjälplinjer till. Sen så sätter jag ut ett mått i den skärningspunkten där. Och ser att det här är 1000 meter. Det är ju, ja, vad är det? 25 gånger det vi vill ha ungefär. Så att om jag skalar och skriver in 0,04 på det är. Någonstans där så borde det stämma. Jag ser att det fortfarande inte är riktigt det. Ska jag se att det blir hyfsat 39. Den här blir bra. Nu är den här ritningen någorlunda inskalad. Vi kan dubbelkolla om det funkar ganska så bra. Det ska vara, det står 9,50, där är det 9,65 och där är det 9,15, så vi skulle kanske kunna just, vi skulle kanske kunna ta ner det till någonting sånt där. Nu är den inskalad. Ritningen, skulle man vilja mängda en styck golvytan i en lägenhet så skulle jag nog i princip göra så här. Om jag klickar på den och tittar på den så står det där. Det kan se lite annorlunda ut i den andra versionen. 50 kvadrat.
Det är ett sätt att mängda. Ett annat sätt är att titta på ritningarna, titta på måtterna och jobba med penna och papper. Jag skulle kunna tänka mig att det går att köra ett PDF-program. Jag använder i princip alla det själv, men jag har någon funktion här vi ska se. Då får ni PDF-a till att börja med. Om jag väljer det där verktyget så kan jag mäta områden. Det är ett problem då att den inte är inskalad där ritningen, då måste man kalibrera in den. Kalibrera in då så att en så att datorn vet om hur lång en meter är här på ritningen. Då måste man börja ungefär samma som vi gjorde i skal i scale, vad heter det, i SketchUp. Att de här 39 metrarna måste ju motsvara 39 meter för datorn också. Så att då måste man i så fall kalibrera in ritningen. Då kan man mängda med ett PDF-program istället.